gå! Båda två, bra Hult, bra Sebba. Jag har ju haft Wettergren som brorsan, kan jag säga. Och jag tror han känner samma sak. Vi har ju alltid... jag tror fan aldrig vi har varit osams. Däremot har vi sett till så att de andra har fått ett helvete. Nej. Den starka vänskapen började redan på dagis i Ödeshög. Två sexåringar som drömde om att bli fotbollsstjärnor. Den ena lyckades som spelare, den andra långt senare som tränare. Men även om de är bästa vänner och står varandra oerhört nära, så är de också i den här rollen på många sätt väldigt olika. Jag kan ju bli väldigt hetsig och tycka att nu jävlar ska vi göra så här och bara upp. Och då kommer han in och taggar ner lite nu. Då får vi ha lite ordning på det här. Och då så har det nog varit även nu vårat kompisliv på något sätt. Ja, men så var det ju, jag menar, tittar man på Claes som spelare så har man ju facit hur han är. Jag menar, Claes är ju en professionell ute i fingerspetsarna just när det gäller förberedelser och träning och äta och sova och göra allting som man själv kan påverka. Medan jag kanske har en liten analytisk förmåga eftersom jag jobbar som tränare ett tag, så att ihop blir det nog bra liksom. Claes Ingesson följer träningarna från sidlinjen så ofta han orkar och kan. Sviterna efter behandlingen från den blodcancer som han fick för 5 år sedan har gjort att skelettet är skört och att han emellanåt har kraftiga smärtor. Ändå mår han bättre än på länge. Är fast besluten om att genomföra den allsvenska säsongen. Tillsammans ska de fixa det både på och utanför plan. Man är ju dum om man säger att man inte blir påverkad av det, men det handlar om att gå vidare. Och nu så känner jag att Claes är, liksom, han är som han alltid har varit. Och enda skillnaden är kanske att han inte har kunnat springa ut och spela fotboll med mig, men jag kan inte heller springa ut och spela fotboll på samma sätt. Nej, det kan du inte. Suger vi ner! Är det någonstans jag behöver få ur med det här som jag tycker har varit väldigt jobbigt, så har jag kunnat ringa till Wettergren och säga att fy fan, nu mår jag piss och nu känner jag sig så här. Och då har jag ändå vetat att han är där, han lyssnar, men jag har liksom inte sänkt honom för det. Och på det viset har ju Wettergren varit ett stöd. Att han, det är ju min kompis och vi har ju varit ihop sedan vi var 6 år. Så